Hej allihopa! Idag ska vi unboxa något som jag tycker är riktigt kul. Och det här är då en Neo Cube. Vissa kanske har hört talas om den redan, andra inte. Men jag ska berätta vad det är i alla fall. Så, vi börjar med att öppna den. Den kommer i en sån här metalllåda som är trevlig. Det är vadderat här inne så det känns lite lyxigt. Och här har vi då Neo Cuben. Nu ska vi se om jag kan få ut den. Oj, så. Som ni kanske märker här så är Neo-kuben magnetisk. Det är därför den fastnar i lådan. Det är en kub och det är därför den heter Cube. Och Neo kommer från att det är neodymiummagneter. Och det är alltså starka, riktigt starka magneter. Fast de är så här små så sitter den här ihop i en kubform riktigt bra. Men den här kan jag då göra till vilken form jag vill. Och det är det som gör den här så kul. Egentligen så finns det inte riktigt en poäng med den här. Det är lite som en fidget spinner, fast bättre då. En fidget spinner har inte riktigt någon poäng förutom att du bara ska sitta och pilla på den. Det här är typ som en fidget spinner, fast istället för att bara snurra så kan du göra typ vad du vill med den här. Så jag kan alltså få den här till formen av en boll, en kula eller ja, göra en gubbe av den om jag vill. Men den funkar också jättebra att bara sitta och pilla på liksom. Det är 216 magneter och de här är 5 mm i diameter. Den finns också i en 3 mm version som jag ska visa lite senare. Men vi börjar med att se om jag kan dela den här. Så, oj. Nu gick den sönder lite. Den blev inte trasig men den förlorade sin form totalt. Och man kan få tillbaka den här till en kubform. Men det är faktiskt svårare än vad man tror. Jag har hållit på med en sån här ganska mycket. Särskilt på senaste tiden. Jag har den här vid kontoret. Eller ja, 3 mm versionen då. Och jag älskar att hålla på med de här. Av någon anledning är det helt beroendeframkallande. De här magneterna, ni ser, de liksom fäster hur bra som helst. Det är jättelätt att göra liksom det man vill göra med den. Det säger att jag vill göra en lång rand så här. Då är det bara att ta tag så här. Så kommer magneter att fastna i en rad. Och så kan jag liksom bara dra ut en sträng så här. I alla fall, allt det här är egentligen bara jättemeningslöst. Men det är riktigt kul att hålla på med. Jag älskar verkligen den här grejen. Om man vill ha en utmaning med det liksom, då är ju utmaningen att få ihop den till en kub. Jag kunde faktiskt inte göra det utan att kolla upp på en... Oj, nu fastnade den där. Jag kunde faktiskt inte göra det på egen hand utan att kolla upp en YouTube-guide. Och ni kanske tycker ja, det låter som att jag är värdelös om jag inte lyckas med det. Men jag och mina två bröder och en kompis satt ett bra tag med den här. Och alla har försökt få ihop den. Jag har faktiskt visat den till några till. Men det är ingen som lyckas få den till en kub bara så här på första försöket. Så det är lite klurigt. Och eftersom de är magneter, så som ni såg här. Så här... När det är motsatt pol, då vill de inte fästa. Men om jag lägger till det där så kommer de fästa. Så man kan göra allt möjligt med de här. Jag tycker det är superkul att hålla på med. Nu sitter jag och gör ingenting. Jag kan säga att de här magneterna, de är så starka att det är liksom inget problem. Om jag gör en enda lång tråd av den så kan jag hålla i den översta kulan. Och den kommer att hålla vikten av alla magneter. Så om jag gör så här. Dåligt exempel. Om vi gör så att det bara är en tråd och så håller jag i den översta kulan. Då kan den hålla upp alla magneter så där. Fast alla de här tillsammans är ganska tunga. Det är ju liksom metall. Eller ja. Det här tillsammans väger i alla fall över 100 gram skulle jag gissa på. Och ja, jag kanske ska göra någon lite rolig form för er. Okej, så här har vi en av de simplaste formerna, något som typ alla testar från början när man köper en sån här. Och den här håller ihop liksom riktigt bra, den håller formen. Så man kan trycka på den så här och liksom de här sitter ihop. Och
Och ja, eftersom det är magneter så man kan göra allt möjligt som man kan göra med magneter. Du kan fästa den här på metallgrejer, liksom på kylskåpet eller sånt om du vill det. Man kan också göra liksom ett armband av den här. Nu är det inte tillräckligt stort för att ha på armen, men jag kan ha den på fingret. De ser faktiskt rätt snygga ut, så man skulle kunna ha det som ett armband eller ett halsband. Eftersom det är magneter så här, så kan man, jag ska se om det är tillräckligt starkt för att sätta på fingret. Japp, så gör de sådär. Så man kan faktiskt ha det här som ett örhänge. Som sagt så håller en kula av det här upp hela vikten av resten av de 215 kulorna då. Så man kan göra det här till ett jättestort örhänge. Men jag rekommenderar inte det, för det blir ganska mycket tryck på örat och det gör ont. Och sen när man har gjort den här, då är det jättelätt att göra något annat med den. Man kan liksom, jag drar isär den så här och nu har jag två stycken. Något som kan vara bra att tänka på är att alla de här magneterna vill ju liksom fästa i varandra. Så om jag trycker ihop det så här, Då kommer de ju fastna, och nu är det ganska svårt att få tillbaka formen. Vi kan ju se om jag lyckas. Okej, det var inte så svårt som jag tänkte mig, men det gick sönder lite här. Så det är liksom, om man gör så här då. Så, nu, det är liksom, det är väldigt lätt att få dem att fästa i varandra. Och om vi säger att man vill göra en kub så här, och sen vill jag dela på den, då är det ganska lätt hänt som ni såg där att, whoops, man pajade den. Så man får vara lite försiktig när man håller på med den här. Men i alla fall, jag tycker det här är en riktigt rolig grej. Det finns många videor på YouTube där folk gör jättetuffa saker med den här. Jag kan slänga upp några bilder här. Så egentligen det är bara fantasin som sätter gränsen. Du kan göra exakt vad du vill. Det jag brukar göra med den här mest är faktiskt bara att sitta och pilla på den. Typ sitta och hålla på så här. Jag tycker det är superbra. Särskilt när jag sitter på jobbet och jag sitter och funderar. När jag ska liksom skriva saker och så kör jag fast. Då brukar jag sitta och pilla på de här. Så jag tycker de här funkar superbra liksom som bara en stressboll. Man måste inte liksom sitta och göra fina mönster av dem. Men det är också riktigt roligt. Ja, det var väl det jag hade att säga om den här. Jag kan nämna att det finns en 3 mm version. Jag tror jag nämnde den lite tidigare, men här är den i alla fall. Och då är det alltså diametern på den här magneten som är 3 mm. Så den här är bra mycket mindre, nästan hälften då. Och jag kan ha tappat några kulor från den här, jag är inte helt säker. Om man tappar kulor så kan man ju bara köpa till det liksom. En sån här kula blir inte så dyr liksom styck. Priset så en nackdel om du tappar en kula är ju att du kan inte få den till den perfekta kubformen igen, för då kommer du sakna en. Men det går fortfarande bra att liksom sitta och hålla på med de här. Så egentligen behöver du inte ha alla om du inte gärna vill få ihop den till en kub igen. Självklart så kan man också köpa flera, så du kan köpa flera 3 mm eller flera 5 mm. Och så kan du göra jättestora figurer eller liksom blanda ihop dem som man vill. Så det var i alla fall min unboxing och recension på NeoCube. Sammanfattat så tycker jag det här är en riktigt rolig pryl som jag absolut kan rekommendera. Jag älskar den verkligen, jag använder den i princip varje dag på jobbet, så jag har egentligen inget negativt att säga om den här grejen. Superkul och simpel idé. Nu tänkte jag göra en guide på hur man får ihop den här till en kub igen. Och om ni är intresserade av det så får ni gärna klicka på videon där. Annars så vill jag bara tacka för mig. Om ni tyckte om den här videon så får ni gärna gilla den och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång.